och välkomna till denna video som är sponsrad av mitt egna fantastiska varumärke Kaja. Ni vet ju, jag har ett sminkvarumärke Kaja. Det gick igång i 22 eller 21 november 2018. Och vi har ju inte släppt så mycket produkter. Vi har släppt ett penselkit som man kan köpa separat. Vi har släppt en palett. Den här tröjan som till en början var merch, men som så här, inte BH:n under. Som början bara var merch, som jag bara, nej men gud, den är så snygg, vi måste släppa den. Och en necessär. Och grejen är ju att vi släpper den här veckan, nu på fredag på vår hemsida, nytt och fräscht. Tanken var egentligen att vi skulle släppa det här för flera veckor sedan. Men i sminkbranschen så är det väldigt lätt att det skjuts fram. Alltså själva lanseringen, att saker tar längre tid än planerat. För att det är inte så att vi har legat på latsidan. Nej. Det här som vi ska släppa nu har jag jobbat på sedan våren 2018. Och just nu jobbar vi liksom på det som ska släppas 2020 och hela 2019. Det är väldigt lång framförhållning. Det är väldigt roligt. Imorgon för mig, alltså igår för er, alltså nu när ni tittar på det här, så är jag i Milano där en av våra fabriker är och ska ha ett 9-10 timmars långt möte om produkter som vi ska släppa i vår, och även snacka om produkter vi skulle kunna göra 2020. I alla fall, jag ska inte rambla on. Det här är någonting som jag är så stolt över att få presentera. De är så fruktansvärt bra. Jag älskar dem. Kvaliteten är magisk, och det är 4 stycken liquid lips i olika färger av vad man nu vill kalla nude. Jag gillar inte att använda ordet nude, för att nude är helt baserat, alltså det är helt olika baserat på vilken hudton du har. 4 stycken väldigt jordnära färger i liquid lip format och formula. Och jag älskar dessa. Som ni ser, så jag kanske ska lägga upp dem så att de är i rätt färgkombination. Så här har ni alltså de 4 färgerna. De lutar åt lite samma färg med det här jordnära nude hållet. Men också varierar lite i undertonen. En av dem har till exempel lite mer gulare, varmare underton, medan 2 av de andra har lite mer rosa underton. Och det är väldigt svårt tydligen för mig att hålla alla 4. Men alltså jag är så frälst och kär i dessa 4. Och just att de passar så himla många olika. Till exempel jag och Lovisa har använt den här väldigt mycket, färgen Pretty Nice. Och den är helt olika på oss. Jag har mycket mer gul och grön underton i min hud. Därför kommer den här fram med typ mörkare färg än vad den gör på henne. Eller tvärtom. Men jag tänkte gå igenom lite var och en. Men innan jag gör det så skulle jag bara vilja visa er de snygga kampanjbilderna vi har tagit på det här. Och även snygga så här små videos som vi har gjort. Här kommer de. Nej gud, så där kan jag inte presentera. Fy skäms, det där var fult. Men här kommer de, titta och njut. Och nu kanske ni undrar, okej, men hur känns de? Hur agerar de på liksom läppen? Och de här, jag har på mig, vilken färg jag har på mig? Jag har på mig Pretty Nice nu, som är den näst ljusaste färgen. Och alltså jag är så nöjd. De har en sammetslen finish, återfuktar. Det är väldigt så här högpigmenterat och det håller väldigt länge utan att det klibbar. Alltså det är mycket produkt som kommer ut utan att det liksom klibbar och blir så här. Utan den håller sig återfuktad hela tiden tycker jag. Utan att det lossnar för mycket. Eller att det liksom klibbar för mycket. Förstår ni vad jag menar? Alltså jag älskar dessa så himla mycket. Och jag går ju bara runt och använder samples hela tiden. Och kan liksom inte svara er när ni dagligen får kommentarer om. Åh, vad har du på läpparna? Åh, vad har du där? Vad har du där? Vad har du där? Och jag kan liksom inte svara på exakt vad det är för produkt jag har. Och det har jag inte kunnat göra senaste halvåret. Men nu äntligen så kan jag presentera att det är Kajas egna liquid lip.
Och först så har vi färgen My Darling. Det är den som, jag ska ta bort det här. Det blir ju inte snyggt. Måste ju presentera mitt egna varumärke väl. Men som sagt, jag får ju aldrig det snyggaste. Utan jag går ju runt och lever med samples. Och nu har jag tejp runt om här. Ah, ja. Här i alla fall har ni My Darling. Och det är den ljusaste av de fyra. Och den ser ut så här. Jag kan se om jag kan... Alltså, wow. Åh, den både ser magisk ut. Och jag kan lova er att den känns helt fantastisk. Och jag älskar applikatorn. Så här ser den ut. Väldigt, väldigt, väldigt fin. Jag tycker att den här passar. Alltså, jag kommer inte säga att den här passar den hudtypen. Den här passar för det här tillfället. Det får ni bestämma helt själv. Va? Utan jag kommer bara visa hur de ser ut. Så här ser den färgen ut helt enkelt. Och nu ska vi komma till den näst ljusaste. Som heter Pretty Nice. Lite mörkare än My Darling. Och har lite, vad ska man säga, mer mörkrosa i sin färg. Det här är min favorit. Så här ser alltså färgen Pretty Nice ut. Ser ni? Att den är lite mörkare och lite mer rosa i sin underton. Men ändå åt det liksom varma och jordnära hållet. Jag är helt besatt av alla de här fyra färgerna. Men det här är nog my fave. Alltså. Nej men alltså hallå. Har ni sett någon bättre färg? Har ni gjort det? Nej. Nej. Nej jag håller med. Nu ska jag gå in på Unique Angel. Som ser ut så här ska ni se. Okej. Jag har bara tagit läpppenna runt om för att Unique Angel, nej Pretty Nice fastnade lite på, den var lite svår att ta bort helt enkelt så att den ligger lite under, men det är så här det får bli när man visar massa olika liquid lips i en och samma video under typ 5 minuter. Men här kommer alltså Unique Angel, alltså jag är helt besatt av den här applikatorn, det går så lätt. Det här är då den näst mörkaste, lutar också lite åt det mörk rosa hållet, den har en liten rosa underton. Men alltså den här är ju också så himla fin. Och som ni ser så är det inte en totalt matte finish. Utan som jag sa, det är en lite så här sammets finish som gör att du ser återfuktad. Men inte att det ser ut som ett läppglans. Och det är det jag älskar. För att jag är väldigt torr. Och jag ville inte lansera min första liquid lip. Ville inte jag lansera en så här 24 timmars lång lasting. Väldigt, väldigt, väldigt matt liquid lip. För det är inte vad jag älskar själv. Och så som jag jobbar med Kaja. Så alla nya produkter, så som liquid lip är ju helt nytt för oss att lansera. Då kommer jag att utgå ifrån vad jag verkligen tycker om. Och det här är verkligen vad jag tycker om. Sen i framtiden, jag lovar och svär, vi kommer släppa väldigt matta liquid lips. Men jag känner att så här, vi bor i Sverige, Norden. Vi blir väldigt torra om läpparna. Och då kanske det är snyggt att faktiskt ha någonting på läpparna som både är väldigt fin färg som håller. Men som inte går åt det för matta, inte går åt det för glansiga. Utan någonting sammet, velvet, lite liksom återfuktande liknande däremellan. Och därför skapade jag just denna formula som jag tok älskar. Den här Unique Darling som ni ser också, Unique Darling, alltså jag blandar ihop alla, My Darling, Unique Angel, den näst mörkaste, går också lite åt det blåa hållet. Den har en underton av lite av det blåa som ni ser också, så därför skiljer den sig till exempel från Pretty Nice. Och nu då till vår mörkaste färg som heter Very Me. Alltså den mörkaste färgen i kollektionen. Den går lite mer åt det bruna, underton lite av rött. Och jag ska visa er hur den ser ut på. Och den här hade till exempel typ Alice älskat att bära. Men, jo jag passar ju. Eller passar ju så här mörkt. Jag kanske gör det. Så här ser den färgen ut i alla fall. Har också en liten underton av blått. Och som sagt, det är, ni ska inte heller utgå bara ifrån hur de ser ut på mig. Utan på fredag när vi lanserar det här på vår hemsida. Kommer ni ihåg förra lanseringen? Hemsidan kraschade efter 30 sekunder. Folk satt hela dagen och väntade på att få komma in på hemsidan sen. Och allt tog slut väldigt
väldigt, väldigt snabbt. Och folk råkade klicka hem typ 4 produkter om jag egentligen skulle klippa hem en. Det blev kaos. Men det jag menar är att gå in på hemsidan. Där kommer det finnas bilder och videos på olika tjejer. Med olika hudtyper, olika ursprung. Som använder våra produkter, så man får se liksom hur de ser ut på dem och så vidare. Så att inte bara utgå ifrån hur de ser ut på mig. För som jag sa, läppstift och liquid lip och liksom färger på läpparna kan ju verkligen variera. För att nu är det nog samma som igång. Men min liksom naturliga läppfärg är inte så där jättemörk. Men till exempel Vans, Vanessa som också delägare i Kaja, hennes naturliga läppfärg är jättemörk till skillnad från mig. Och då har vi ändå typ samma hudton. Så allt kan ju verkligen variera. Men jag älskade den här också. För att när jag skapade denna så tänkte jag inte att det här var min dröm. För jag tänkte att de som kanske vill ha något mörkare kommer vilja ha den här. Alltså något åt det mer bruna hållet. Men den passar ju mig också. These. Alltså kolla på dem. Hur fina är de inte? Ja. Oh. Alltså hur fina. Okej, okay, och det var egentligen det jag ville visa er. Jag är så tacksam för alla er som följer oss på Kaja Cosmetics på vår Instagram. Som prenumererar på vår YouTube-kanal. Som går in på vår hemsida. Som köper produkter. Och som dagligen ger mig sån himla positiv och fin feedback. Om att ni antingen taggar mig i era stories. Bilder på Instagram. Eller att ni skriver hur mycket ni älskar vårt varumärke. Som på det sättet vi brandar det. Och vad vi står för. Men också att ni älskar våra produkter. Och jag kan bara säga att den här lanseringen. Missa inte detta. Nu på fredag alltså. Så kan ni gå in på kajacosmetics.com. Och shoppa antingen alla 4. Eller shoppa 2 stycken. För olika tillfällen. Eller shoppa den som ni tror passar er bäst. Och det enklaste ni kan göra är ju att dessa dagar fram tills fredag. Gå in på Kaja Cosmetics Instagram. Där ni kommer få se bilder på olika modeller. Och där ni liksom kan välja kanske lite enklare vilken som är er favo. Och jag kan bara säga att 2019 kommer vara Kajas år. Alltså vi kommer släppa så sinnessjukt bra produkter. Och det är jobbigt för mig att jag inte kan visa er. Jag kan ju inte heller göra sminkvideos nu typ. För att så här, jag använder ju typ bara Kajas de här produkterna då som vi ska släppa. Och jag vet inte, det är så bra grejer hörni. Jag tror inte ni fattar. Men nu ska vi prata om den här lanseringen. Och nu på fredag den 29 mars. Det är redan den 29 mars. Oh my god, snart går vi in i april. Helt sjukt i alla fall. Då kan de här bli dina. 195 kronor kostar de styckvis. Och jag är så taggad. Och än en gång bara tack för att ni finns. Och för att ni gör det här möjligt. Att jag får göra min dröm. Och alltså jag älskar den. Den är fortfarande lika återfuktad. Utan att liksom försvinna totalt ifrån min mun. Och det var det. Det var allt jag ville berätta för er. Alltså äntligen kan vi lansera nya produkter. Som jag har längtat och längtat. Och längtat och längtat och längtat och längtat. Mm. Så taggad. Ska vi säga hejdå Sammy? Ska vi säga hejdå? Titta vad långhåren har blivit. Okej, nu ska jag dra. Puss, hej!